jag. Vem har inte gjort det? Vem har inte gjort det? Nej, de ser att det kommer gå. Ja, så här kaklet eller någonting. Oj, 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 det var inte kul, ska jag säga. Hade du inte torkat dig, du sprang vart? Till köket inte så rätt. Hallå! Idag ska vi köra sant eller falskt. Eller jag har aldrig, heter det. Ah. Fast vi kommer använda oss av de här lapparna för att det här är egentligen ett drickspel. Men vi väljer att använda oss av sant eller falskt. Vi är inte jättesugna på att dricka drinkar just nu. Nej. Det är många av er som har förfrågat att vi ska köra den här. Så vi tänkte, varför inte vi kör? Och det, vi vet ju typ redan det mesta om varandra. Alltså vi tänkte att vi gör inte frågorna. Vi använder oss av massa olika appar. Så vi hoppas att det är bra frågor. Och jag vet ju kanske om Elin ljuger eller inte. Och du vet om jag ljuger eller inte. Ja, garanterat. Då kommer jag säga det. Jag kommer säga om jag ljuger. Va? Ja. Okej. Jag har aldrig blivit sexuellt upphetsad av en vikarie. Ja. Är man? Ja. Ett, två, tre. Nej. Fast jag tyckte en av lärarna på min skola var skitsnygg. Ja. Men det var ju lärare, det var ingen vikarie. Jag tyckte också en av lärarna var snygga, men jag tänkte inte på några sexuella tankar om det. Nej. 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 Jag har aldrig suttit på toa och sen märkt att toalettpappret var slut. Ett, två, tre. Ja, vem har inte gjort det? Var med om. Vem har inte gjort det? Ja. En gång så hade jag gjort nummer två. Och sen så kom jag på att det inte var som toalettpapper, så då fick jag springa. Hade du inte torkat dig, du sprang vart? Till köket inte så rätt. Vad skulle du ha gjort? Det har inte hänt mig sådär i alla fall. Men vad skulle du ha gjort? Ja, för sig. Jag har funnit dörr. Men för fan. Jag har aldrig pratat med mina föräldrar om mitt sexliv. Ett, två, tre. Alltså jag blir så här. Alltså, alltså inte riktigt. Jag tycker det är lite obekvämt. Alltså jag har inte berättat i detalj. Men om min mamma någon gång typ har frågat om någonting. Så har du svarat sant. Ja, men så har jag svarat liksom hur det är och sådär. Alltså kan säga, mamma kanske har frågat mig typ ifall det hände någonting med en speciell person. Och då kanske jag bara har förklarat så här hur det var. Mm. Men jag har inte berättat detaljer. Nej, men precis. Det är lite så här, det är, precis, jag håller med. Det är svårt att... Men jag skulle... Ja, det är inget jag tycker om att göra. Nej, jag ringer ju inte mamma så fort det har hänt något liksom. Nej, men då pratar man ju med sina vänner, som jag i alla fall. Sen vet jag andra som är jätteöppna och pratar med sex med sina föräldrar. Men jag känner mig inte såhär. Det är inget fel, men man... Nej, men jag tycker att det blir såhär, du behöver inte... Jag är ju din dotter, jag är ju din lilla flicka liksom. Varför ska jag sitta och berätta? Ja, whatever, nästa fråga. Jag har aldrig tagit en selfie när jag satt på toa. Mm. Ja. Riktigt bra ljus i badrum. Ja, fast man tänker ganska ofta bara nej, de ser att jag är toa. Ja, så här kaklet eller någonting. Speciellt på Snapchat, och då är det så här, man ska svara dem, så bara, vänta, jag får nog vänta lite. Ja, man vill typ inte stå kort på toalettgolvet heller, för de förstår ju att man är på toaletten när det är typ kakelgolv. Ja. Jag har aldrig haft känsla för någon annan när jag har varit i ett förhållande. Nej. Nej. Då hade jag gjort slut. Alltså jag tänkte bara på min period då när jag var tillsammans med... Sen kanske man kan ha haft tankar på någon annan, men jag har inte liksom haft känslor för någon när jag varit i ett förhållande. Nej, jag tänkte inte på mitt senaste pojkvän, men den innan. Mm. Jag var inte riktigt kär i alla. Jag var bara kär i alla. Ja. Nej, men jag, nej, det har jag inte. Jag har aldrig ljugit för en sexpartner hur bra hen var i sängen. Ja. Det har jag gjort. Jag har aldrig sagt att den var bra, men om den här frågan så bara... Haha. Alltså, jag har aldrig sagt att jag bara, ja, det var fan bra. Fast det var någon som har frågat dig, var jag bra? Eller jo, det har den hänt. Ja, men typ att säga, ja, men hade du det skönt igår kväll? Då kanske inte jag säger bara, ja, det var asbra. Då kanske man liksom bara... Nej, men säger du ja, så ljuger du. Ja, men jag tror inte jag har gjort det. Eller, jo, jag är säkert, jag vet. Då säger du nej, vad dålig du var. Nej, men nej, man kanske försöker... Du kanske inte har fått en fråga, men jag kan ju säga att jag har ljugit om det. Okej, nästa. Jag har aldrig haft känslor för någon av mina kompisar. Men jag måste fundera på den. Jag har ingen aning.
Men Simon, man har haft känslor, alltså man kan ju tycka om folk, men nu handlar det om att vara kär, va? Nej, inte kär, man kanske är intresserad av en kompis. Alltså jag har säkert haft det i mina unga dagar, men det är ingen som jag kan komma på. Nej, jag får också göra så här, jag vet faktiskt inte. Eller jo. Jo, det har jag. Mitt ex. Ja. Jag var ju kompisar först. Ja, jag får göra så här. Ingen jag kommer på, men det är säkert. Det beror på vad man menar med frågan, lite så. Mm. Jag har aldrig varit kär i någon av mina vänner. Jag har aldrig spenderat mina föräldrars pengar utan att de visste om det. Mm. 1, 2, 3. Ja, det har jag. Jag var för ärlig, jag skulle inte kunna ljuga för min mamma. Jag snodde, alltså mamma hade en tavla liksom, som det var pengar i, som en spargris som hängde på väggen. Och oh no. Det var en sån här liten glipa för att man liksom skulle få i pengen, men man kunde inte få ut pengarna på något sätt. Nej. Men jag alltid vänder den upp och ner och stoppar in en kniv. Och så är det bara ramla pengar. Och så köpte jag så godis och sånt för det varje dag. Så... Märkte de det? Japp, flera gånger. Oj, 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 det var inte kul, ska jag säga. Nej, jag var lite fjäskis för mamma istället. Jag kunde vara såhär, om jag gör det här snälla. Okay. Du vet såhär, så gjorde man grejer istället. Så fick jag fick pengar. Ju pengar också. Men det är så ont i mig när jag ljuger. Jag kan inte ljuga. Liksom. Nej, nu skulle jag ju aldrig någonsin. Jag vet inte, det har varit så att jag var liten. Ja, inte med. Jag hade sån ångest liksom. Jag var tvungen att berätta allt. Jag var en liten bad girl ibland. Jag har aldrig hånglat med en familjemedlem. Nej. Det var ju bara konstigt. Ja, usch. Nej, verkligen inte. Jag har aldrig blivit påkommen med att kopiera en skoluppgift från internet. 1, 2, 3. Det var det enda jag gjorde. Men vad då blev du påkommen också? Ja, de ser ju alltså själva alltså punkterna och allting. Och så kanske att det är jag olika stilar. Nej, men du kopierar. Ja. Det var på gymnasiet. Nej. Det är inte orkat göra en uppgift typ. Gör inte det. Så sista dag när provet eller när liksom själva läxan skulle vara inne, då bara kopierar jag allting. Don't do that. Don't do that. Inte nej, alltså, när man var lite lat ibland, alltså jag var väldigt skoltrött just under gymnasiet när man har gått flera år. Då var det så här, visst, och kanske alltså jag kunde ju typ kopiera en text om jag skulle göra en uppsats. Men sen så gjorde jag om allting och möblerade om meningarna och gjorde om det till mina egna ord. Också det, det gjorde jag, men det ibland. Inte rakt av kopierat och inte blivit påkommen här. Jag har aldrig druckit mer än 10 öl under en kväll. Det har jag gjort. Det har jag också gjort. När man var yngre, då kunde man dricka mer. Nej, idag kan du dricka ett glas vin, sen för det var bra. Alltså jag tänkte när man var yngre, då kanske man delade på en platta. Och då var det 12 öl var. Och då drack man ju upp. Ja, fast det var under många timmar också. Ja, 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 absolut. Så var det. Jag har aldrig varit på en blind date. 1, 2, 3. Jag har varit på någon dejt överhuvudtaget. Jag tänkte precis säga det, jag har aldrig varit på en dejt. Eller jag har varit på bygg och på bio en gång med en kille första gången, men aldrig någon annan. Det kommer jag ihåg. Ja. Nej, alltså idag så blir man liksom typ inte utbjuden på dejt. Det är jättetråkigt. Men sen kanske, jo, eller om man har typ dejtat någon så kanske man har typ sett så typ laga middag. Så det har ju varit för sig trevligt, men då kanske man har sett innan liksom. Ja. Nej, men killar, mer dejter, det är uppskattat. En par dejt kanske? Ja. Så här har vi till mig. Skriv era förslagen nere. Jag har aldrig gått in i en lyktstolpe. Nej, jag har inte det. Har du inte det? Nej. Jävlar. Jag tror inte det. Kan ha hänt. Som barn. Jag har gått in i andra saker, men ingen lyktstolpe faktiskt. Då måste man vara väldigt dum. Förlåt, det kanske inte har gjort det. Men de är så himla smala. Ja, jag har varit riktigt står nära. De står ju aldrig liksom på vägarna heller. De står ofta så upp på en kant och de är så här smala. Så lyckas man gå in i en lyktstolpe. Så. Jag har varit riktigt nära flera gånger. Och så för sig, min moster har cyklat in i en husvagn. Förlåt. Jag har aldrig haft ett one night stand. Ja, 1, 2, 3. Funderar du nu, Elin? Ja, men jag tänkte, det har ju varit flera gånger kanske. Men nej, jag har haft ett vanligt sen. Mm. Det är kul. Vem har inte haft det, va? Så ta nästa. Jag har aldrig sexchattat. Kommer det icke ske heller? Nej, det faller mig inte i intresset. Nej. Jag blir inte sexuellt attraherad. Nej, men alltså tänk bara det att det finns på liksom film och sånt där. Eller chatt.
Ja, det finns ju kvar. Eller va? Vad var frågan? Om man aldrig har sexchat. Fast man kan ju ha skrivit någonting till typ sin pojkvän eller sådär som är liten. Men inte såhär. Men alltså jag tänker nu sex. Du tänker att man har gått igenom ett helt samlag typ. Ja, ja. Och man bara, åh, jag kommer nu. Nej men åh! Jag har aldrig hånglat med en kändis. Det har du gjort. Nej. Jo. Jag har aldrig blivit mobbad. Jag har aldrig blivit mobbad för någonting. Jag kan ju säga bara när vi började musik. Vart du mobbad på internet? Jaha. Men nu tänkte jag mobbad. Mycket mobbad. Nej, men alltså, har du blivit mobbad överlag någon gång? Alltså, har du hamnat i en sån situation där du har blivit utstött? Under högstadiet så hände det av en viss person. Men det var liksom ingen gruppmobbning. Utan den här personen var bara lite elak. Ja, alltså, man var ju väldigt, alltså, jag var ju inte den som var mobbad i klassen. Men vi var ett stort tjejgäng. Som var väl lite av de här populära tjejerna kanske. Och då var det ju lätt att det var mycket skitsnack. Och man kändes väldigt utfryst fast man kanske inte var det. Mm. Väldigt ofta. Men sen var det kommit upp på lågstadiet faktiskt. Så blev jag faktiskt jättemobbad av två tjejer i min klass. Usch! Mm. Det finns osäkra människor som trycker ner andra. Vi gör så här, det finns så många frågor kvar. Så ni får ta upp om ni gillar den här så kan vi göra en del två. Mm, absolut. För det är lite lära känna video också så får ni veta lite. Nu vart det inte så jättegrova grejer men... Det kanske kommer i nästa, nu är det sen till. Annars får ni väl fråga vad ni vill veta. Vi kommer säkert komma ut med en Q&A här någon gång också. Så superkul att ni kollade på den här videon. Och ni får tumma upp videon ifall ni gillade den. Och kommentera vad ni vill se framöver. Sådär. Så ses vi i nästa video. Det gör vi. Ha det så bra så länge. Hejdå!